I den här videon så ska vi gå igenom hur det har gått för mig på Avanza under oktober månad. Jag har min kära dator där framför mig så vi hoppar in i skärmen så ska jag visa dig. Och innan vi sätter igång så måste jag ju säga att jag heter Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash. Spara Cash har som mål att lära dig investera i aktiva fonder och mycket annat som är nybörjare. Oktober månad gick förmodligen bättre för både dig och mig än vad september gjorde. Så hur gick mitt oktober visar min månad? Ditt totala värde ökade med 140 424 kronor. Nice. Så kollar vi lite närmare på siffrorna så ser vi en utveckling om plus 110 370 kronor och insättningar 28 000 kronor. Så texten, ditt totala värde är lite dopad utav insättningarna såklart, men utvecklingen var ju prima den här månaden. Jämför vi den med september månad så ser vi ju att värdeförändringen under september månad var minus 44 000 varav utvecklingen, alltså hur aktierna och fonderna gick alltså ner 73 000 förra månaden. Så otroligt mycket roligare siffror att titta på den här månaden. Och varför gick det då upp så mycket? Ja, vi kommer in på det alldeles strax. Och om vi tittar då i nästa bild så ser vi hur det har gått för mig jämfört med snittet. Och om vi jämför med snittet, ja då ser vi att jag gick plus 12,66% medan snittet på Avanza, alltså snittkunden, gick upp plus 4,2%. Börsen gick plus 7,5% så vi ser att snittet på Avanza gick sämre än vad börsen gick. Om vi tittar på amerikanska börsen så ser vi att den ungefär gick lika bra som den svenska börsen. Jämför vi med förra månaden så ser vi att jag gick minus nästan 8% förra månaden och snittet på Avanza 7,5%. Så där låg jag lite under snittet förra månaden och långt under snittet jämfört med börsen då. Så den här månaden är en rejäl återhämtning. Klickar vi oss vidare så ser vi ju vilka anledningar det var som fick min portfölj att gå upp. Nämligen Hexatronic plus 49 000, Waystream plus 15 000, Evolution plus 11 000. Här var mina tre starkaste aktier under månaden. Tittar vi på nedsidan så ser vi Google och det är alltså en tracker, det är alltså ett certifikat som följer Google-aktien, alltså Alphabet då. Nepa och sen så har vi SBB. Och jag kommer gå in på varför Hexatronic gick upp så mycket alldeles strax. Och som alltid så gick det upp och ner under månaden. Din bästa och sämsta dag var 25 oktober där jag gick plus 25 798 kronor och 7 oktober var ner minus 28 429 kronor. Och hoppar vi in på Niklas summering så summerar han det hela med att ja, vi hade ju en bra oktobermånad. Stockholmsbörsen gick upp 6,5%, amerikanska Dow Jones gick upp bästa oktobermånaden på länge. Och scrollar vi ner lite så ser vi vad folk har köpt och då ser vi att fonderna så har vi en liten blandning utav både räntefonder och globalfonder. Aktierna så är det ju faktiskt Telia, Tesla, Ericsson, Tele2 och Castellum som är de populäraste aktierna under månaden. Trevligt! Summeringen här då så ser vi plus 140 000 som sagt, plus 12,5% för portföljen och utveckling i kronor plus 110 000 kronor. Hexatronic gick alltså bäst. Och om vi tar oss ett litet kik på Hexatronic, om vi tittar sedan 3 månader tillbaks till exempel, så ser vi en ordentlig uppgång här. Plus 28% på 3 månader och i år så är den upp nästan 50%. Och det som hände här, ja det var att de kom med en rapport, eller först och främst så kom de med en omvänd vinstvarning. Och det var väl i början på oktober har jag för mig. Och en omvänd vinstvarning betyder helt enkelt att ja, företaget de kommer ut och säger till marknaden att vi kommer att tjäna mer pengar än vad vi förväntade oss att göra. Alltså det har gått bättre för företaget än vad man trott att det skulle gå. För det som hände den 12 oktober det var att man kom med en sån här omvänd vinstvarning då. Och då skickar man ut sån här preliminära siffror för tredje kvartalet visar på 200% ökat ebita-resultat jämfört med motsvarande kvartal föregående år.
Så om någonting extremt händer, att man till exempel köper upp ett bolag, eller det är någonting att man får en väldigt stor order, att man säljer väldigt mycket produkter eller tjänster, då måste man annonsera, alltså förvarna marknaden om det, så att det inte ska vara så att de inuti företaget, de som jobbar på företaget, kanske går in och köper aktier för att de vet mer än vad marknaden gör. Då måste man enligt lag göra det uppenbart för marknaden genom ett sånt här nyhet, alltså telegram, nyhet, pressmeddelande eller vad man säger. Och då ser vi här att här är 10 oktober och 12 oktober så kom då den här omvända vinstvarningen ut. Och då gick aktien upp väldigt mycket för att marknaden uppskattar ju då att man tjänar mer pengar såklart. Sen så kom även rapporten. Orderingången har fortsatt utvecklats starkt. Vi har vid kvartalets slut en orderbok som organiskt är 168% högre än motsvarande tidpunkt föregående år. Vi ser ännu inga tecken på någon avmattning i orderingången. Och uppenbarligen så var det ju någonting i rapporten som fick marknaden att tycka att ja, det här är ju fantastiskt. Alltså de har ju extremt starka siffror. Dels så tror jag att orderboken, men också det som vdn sa då. Den starka trend som vi har sett under första halvåret fortsatte under det tredje kvartalet. Och när man läser sånt, eller när man får höra det, så uppenbarligen så gillar ju marknaden det. Och då har man köpt upp aktien ännu mer. Men den största delen av uppgången är ju tack vare den här omvända vinstvarningen då. Och det är det här som står till grund för att min portfölj har gått upp så pass mycket. Och under oktober månad så var jag också ganska sugen på att sälja av aktien Hexatronic. Men jag har faktiskt haft turen om att jag har inte gjort det. Jag har faktiskt gett fan i säljknappen, som du kan se som jag har på mitt lilla citat här. Jag har tagit det lite lugnt och det har ju varit bra för den har ju fortsatt uppåt. Det man kan göra när man har aktier som går upp så väldigt fort, det är att man kan till exempel sälja av hälften av innehavet eller att man tar hem vinsten som man har gjort. Det har jag inte gjort, utan jag har fortfarande legat still, så får vi se vad jag gör i framtiden. Och anledningen till att Hexatronic har gått upp så mycket just i år, men också förra året, det är för att man har haft en sån extrem tillväxt. Det betyder att man har gått så pass bra. Man har köpt upp bolag, men man har också växt organiskt. Alltså det betyder att det man inte har köpt, det växer företaget med. Helt naturligt. Det som hände under 2020 och 2021, det var ju att det finns väldigt många bolag där ute som gick ut och köpte en massa bolag. Eftersom då var räntorna i princip noll, så det var ju gratis nästan att låna pengar. Och det företag gjorde då, det var att man lånade massa pengar och sen köpte man upp en massa bolag. Och sen så byggde man upp en tillväxt på det sättet. Och det som händer när räntorna går upp, ja, det är att de här tillväxtbolagen har inte samma möjlighet till att låna pengar lika billigt på det sättet. Och då som investerare så har man högre krav på att få en avkastning, eftersom du kan ju få en ränta på ett annat håll. Och då har du väldigt höga krav på de här tillväxtbolagen. Och levererar man inte, ja, då är det ju så att man säljer de aktierna och sen så går de ner. Då är de värda mindre. Så det var mitt oktober på Avanza och jag vill veta hur det gick för dig under månaden. Skriv en kommentar här nedanför med hur det gick. Och nu kanske du undrar ifall du har sett mina tidigare videos. Varför delar han inte vad han har köpt och sålt? Nej, jag tänker att jag ska spara det till en annan video. Nästa video eller en i framtiden så kommer jag visa hur det har gått under oktober månad. Men du som är medlem, du kan ju alltid se vad jag köper och säljer i realtid. Så är du nyfiken på det så kan du bli en medlem för typ 2 Snickers. Ifall du gillade den här videon, tryck gärna på like och tack så mycket för att du har tittat, så ses vi i nästa video. Ha det så gött. Ciao!